tror jag att jag kan stå här om det är okej för dig. Det går jättebra för sällskap. Hej allihopa! Det är många, många här som jag känner igen. Kul att se er alla. Dessutom roligt att vara tillbaka i Umeå. Jag säger tillbaka för jag var här förra veckan också. Och det kommer bli ett antal besök framöver under det här året. Dels är jag glad att Umeå är Europas kulturhuvudstad. Men också väldigt glad här Lars och Robert att ni har tagit chansen jämte många andra av våra myndigheter att lägga festivaler, möten, konserter, utställningar, allt möjligt här i Umeå. Det är inte en slump, som ni hörde av Fredrik också, att Umeå blev Europas kulturhuvudstad. Här finns en rik tradition av att satsa på allt från subkulturer, alternativa scener, samarbeten med universitetet, berättande, ung kultur, bloggoperor. Så att jag tycker Umeå är verkligen en värdig bärare av det här arbetet som ni gör också tillsammans med Riga. När jag varit här, jag skulle gärna vara här länge, men så ska jag till en skola. Just där berättandet tillsammans med skola i Riga blivit ett ämne där. Svenskarna, några av er har hört mig prata om det här tidigare. Vi är de mest kulturaktiva medborgarna i hela unionen. Och det här är, vill jag säga, inte någon slump. Att man har ordning på ekonomin är en sak. Många länder i Europa har inte det. Vi kan också se vad det ger för resultat för kulturen. Men avgörande är ju trots allt att det finns ett rikt kulturutbud. Det har vi i Sverige. Att det är ett fritt och kreativt samhälle där olika verksamheter både vill och kan samarbeta. Så det här vårmötet, som jag förstått också kallas i någon mening för ett höstmöte, där både museivärlden och kulturmiljövärlden samlas för att byta erfarenheter, ligger helt i tiden. Så gratulerar Sveriges museer och Riksantikvarieämbetet och alla ni som har jobbat med det här. För det är faktiskt inte bara Robert och Lars, det är många fler. Och även om era verksamheter är närbesläktade och ni kommer att sitta på olika seminarier här och hålla med varandra, så finns det väldigt många stuprör i de dagliga verksamheterna. Det har jag märkt även när jag samlar, kan vara verksamheter eller myndigheter som man tycker arbetar för ungefär samma sak. Så kan bara detta att man har olika begrepp, olika definitioner ställa till det. Så talar man helt förbi. Svårt att komma runt, men det enda sättet, det är faktiskt möten. Jag hoppas att det här ska inspirera till just det, till fortsatt samverkan. Apropå det som också Lena frågade, varför har ni inte gjort det här tidigare? För det är när idéer möts, när perspektiv bryts, som det kommer fram någonting nytt. Ett tredje skäl till att det känns bra att stå här idag är den här museiutredningen som vi har tagit initiativ till. Och jag vet att ni senare, de här dagarna, torsdag tror jag, ska träffa Claes Uno Frykholm som leder den här utredningen. Han bor för övrigt här i Umeå och var tidigare generaldirektör för Myndigheten för kulturanalys, en helt ny eller relativt ny verksamhet, funnits i 2 år. Så många av er kommer att få möjlighet att samarbeta, att delta i den här utredningen. Jag vill verkligen uppmana er att ta den chansen. För historien, den skriver vi nu. Var det så? Varför en museiutredning, kanske en del frågar sig. Det har ju varit ett antal utredningar de senaste åren som faktiskt också har berört museernas verksamhet. Men det har inte tagit något helhetsgrepp under kulturdepartementets hägn över museifrågorna. Även om vi har varit inne i dem på många olika sätt. Men omvärlden står ju inte still. Och även om det går bra, det fungerar bra på de allra flesta av våra museer och verksamhet som har med kulturmiljön att göra, så är det på något sätt man befinner sig i orkanens eller stormens öga. Där inne är det lugnt.
Ibland kan det kännas så också när jag möter företrädarna här. Men det här är ju en förrädisk känsla. För omvärlden är inte lugn. Digitaliseringen, kultursamverkansmodellen, delegering, som också gör en massa frågor och, ska vi säga, perspektiv och samverkan ny för er. Och inte minst, en stor inflyttning av människor från jordens alla hörn gör ju också att det blir förändringar som museerna måste förhålla sig till. Lokalt och globalt samtidigt, mångfald av digitala kanaler och en ökad förväntan på dialog och samverkan. Och det kommer naturligtvis också att förändra verksamheterna. Utredningen ska bland annat föreslå nya nationella mål för den statliga museiverksamheten. Och de här målen, i min förhoppning, det är någonting som man kan samlas kring, inspireras av och också fungera som en hävstång in i andra politikområden. För museerna är ingen värld för sig, de är verkligen mitt i samhället idag. Med runt 18 miljoner besök, som det är varje år i Sverige, till museer av alla dess slag och med olika huvudmän. Och i den siffran, 18 miljoner, räknas ändå inte in besökarna till arbetslivsmuseerna, till hembygdsgårdar, kulturmiljöer av olika slag. Och då är det alldeles uppenbart att kulturarvet är viktigt för oss som bor här i Sverige. Jag tror att någon vill ha frågan, vad skulle man ta med sig om kulturarvet, om vår historia och nu hotades? Jag nämnde den här europeiska kulturvanundersökningen som kom i höstas, som är den första sedan 2007. Vi låg högt då också, men vi har ökat vårt deltagande på samtliga mätta områden. Och naturligtvis också på museiområdet. Enligt Eurobarometern, som presenteras alltså i november, så har 90% av de svenska respondenterna, som de skriver här, varit kulturaktiva det senaste året. 76% har under det senaste året besökt ett museum eller ett galleri, och många inte bara en gång, utan flera gånger. 79% har besökt ett historiskt monument eller kulturmiljö. Och det gör oss till ohotad etta i hela Europeiska unionen. Det räcker inte, tycker vi. Skulle gärna se att det var 100%. Och det arbete som många museer och kulturmiljöer gör, för att framförallt nå barn och unga, är ju en möjlighet att vi ska komma ännu högre. Men det finns naturligtvis oroande inslag i den här undersökningen. Och det har att göra med hur man tappar i många andra länder i Europa. Generellt har det gått ner på i stort sett alla mätta områden, utom på ett. Det handlar om film. Och vi är inte ensamma. Vi har ett samarbete över gränserna. Vill ha, ska ha. Så att när det blir problem i andra delar av landet eller av Europa, så kan vi inte förhäva oss, även om vi kan vara glada. Som tema för det här vårmötet har ni valt berättandet. Och det är ett passande tema, inte minst här i Västerbotten. Hon kallar sig Berättarlän och som också har en berättarantikvarie på Länsmuseet. Någonting som också Kronoberg skänker ta upp, och kanske fler än så. Och berättelsen, det är ju någonting som förenar museiverksamheten och kulturmiljöarbetet. Och med er förmåga att tolka traditioner, föremål, bilder, miljöer, sätta in det i nya sammanhang och överbrygga det här som är både tid och rum. Vi som lever idag kan möta individer från andra historiska tider och andra kulturer, oavsett om de finns på andra sidan jorden eller det är en minoritetskultur som i långa tider har varit parallell med vår egen i vårt samhälle. Och här har ju ni alla ett ansvar för ett inkluderande samhälle. Ett
inkluderande samhälle där alla får sin del av mänskliga och demokratiska rättigheter. För berättelsen i ord, i bild och form är ju nyckeln till förståelse och engagemang. Och ni har möjligheten, ni vet hur man berättar på lyssnarens villkor. Så därför slutligen önskar jag er varmt lycka till under de här 3 dagarna. Jag har sett programmet och jag är verkligen uppriktig när jag säger att jag hade gärna stannat kvar här och lyssnat på flera av de seminarier som ni kom på möjlighet att göra. Så varmt tack så länge och ha det kul.